Mattias Karlsson, hur mycket valstrategiprat har det blivit under er konferens här i Västerås under helgen? Fokus har jag framförallt legat på kommunpolitiken, och det är många här som är nya, och situationen är väldigt speciell för oss nu att vi har fått gått fram och så starkt i kommunerna. Och de strategier som diskuteras här är väl just då kopplat till vågmästarrollen, tror jag, i kommunerna som det är i många fall. Och vad är det för strategier? Nej, men vilket block ska man förhålla sig till? Hur ser det ut i olika kommuner? På många platser så kan det vara kopplat direkt till personlighet, att man har kommunalråd som inte delar ledningarna i Stockholms uppfattning om att man aldrig ska prata med Sverigedemokraterna och på något vis struntar i det och försöker kringgå det och så. Det är en ganska intressant utveckling. Hur ser du på det, alltså möjligheterna framöver för Sverigedemokraterna att samarbeta med partier i fler kommuner? Jag tror att den här extrema beröringsskräcken mot Sverigedemokraterna kommer att börja luckras upp under den här mandatperioden. Och jag tror att det kommer att börja på kommunal nivå och på landstingsnivå, därför att det blir så märkligt många gånger när det handlar om att man vill göra upp en fråga som man vet gynnar kommuninvånarna och som kanske inte är så ideologiskt laddade, och så får man inte göra det på grund av att man inte delar vår invandringspolitik på riksnivå. Du vet ju att väldigt många kommunpolitiker från de andra partierna har problem med att man kan säga att ja visst, vi ska aldrig samarbeta med SD i invandringsfrågan. Men varför ska vi inte kunna samarbeta med dem om till exempel att bevara bygdeskolorna i en värmländsk kommun eller andra frågor som kan dyka upp? Liksom. Under de senaste månaderna har vi sett att Sverigedemokraterna riktat in sig mycket på Miljöpartiet. Och då undrar jag, kommer ni fortsätta göra det som en del av er strategi? Alltså, Miljöpartiet är ju en naturlig ideologisk huvudmotståndare. Jag tror inte att vi är överens om nästan någonting när det handlar om olika typer av värdefrågor. Så. Sverigedemokraterna har ju en konservativ grundsyn, medan Miljöpartiet är väldigt, de har både starka liberala och socialistiska drag. Sen just nu så är kanske inte Miljöpartiet jätteintressanta i den meningen att de är så pass mycket mindre än vad vi är. Utan så länge Stefan Löfven sitter kvar och leder regeringen så är det Socialdemokraterna som är vår huvudmotståndare. Och hur kommer det här se ut framöver? Du sa huvudmotståndare, så kommer det vara kommer Stefan Löfven ingå i den strategi så att säga? Ja, men så länge Socialdemokraterna riktar den här typen av hårda angrepp, osakliga angrepp på oss som vi har sett de senaste dagarna, och så länge Socialdemokraterna sitter vid makten och aspirerar på att behålla den och inte är beredda att förändra sin politik, så är just nu Stefan Löfven och Socialdemokraterna som är vår huvudmotståndare. Också till Bengt Westerbergs inlägg på DN Debatt idag om att S och M bör samarbeta. Om det nu skulle bli så, vad innebär det för Sverigedemokraterna? Jag tror att det skulle innebära att man, väljarna skulle få en tydligare och mer sann bild av var de politiska stridslinjerna går idag i svensk politik. Det är ju egentligen så att Socialdemokraterna och Moderaterna är väldigt, väldigt lika varandra på många sätt. Vi tog sig nästan tragikomiska uttryck i den senaste valrörelsen när man använde samma slogans och kampanjade på samma teman. Och så. Och egentligen så är den stora politiska striden idag står ju mellan Sverigedemokraterna å ena sidan och S och M å andra. Så på det sättet tror jag att det var klargörande för väljarna att man förtydligar det här. Och skulle vi få en sån situation så blir ju Sverigedemokraterna då det ledande oppositionspartiet. Och det är i så fall en roll som vi är beredda axla och som jag tror skulle vara gynnsam för partiets tillväxt. Hur ser de närmsta veckorna ut för dig? Jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Jag tror inte, läget är ju väldigt instabilt och dramatiskt just nu. Men så länge ingenting annat inträffar så är vi ju inställda på att gå till val. Och då handlar det om att försöka samla partiet, att försöka samla så mycket ekonomiska resurser vi kan, att förbereda partiorganisationen på olika sätt för en ny valrörelse. Också jobba då med den kommunikativa aspekten av det förberedelsearbetet med att ta fram valmaterial, att arbeta med valbudskap och så vidare. Är en misstroendeförklaring någonting du har funderat över? Det är ingenting jag utesluter, men det är i så fall ett beslut som vår riksdagsgrupp får ta samlat. Fredrik Reinfeldt ska uttala sig till danska politiken om att ni inte är ett borgerligt parti. Hur ser du på det? Ja, det har han helt rätt i. Det är ett socialkonservativt parti. Det innebär att vi står upp för välfärdsstaten och vi ligger ofta lite till vänster och mitten när det gäller fördelningsfrågor. Men när det gäller andra frågor som till exempel företagande, försvar, kultur och andra frågor så är vi ofta till höger och mitten. Så det går inte riktigt att placera in oss på den här traditionella höger-vänsterskalan. Men borgerligt parti är vi.